Det är inget roligt. Nästa hit, Erik Bläcker, ja. Oskar Andersson, Robert Nyström, Rasmus Grön, Fredrik Sundqvist, Tommy Karlsson. Robert Nyström är snabbast iväg. Kommer Bläcker. Vi ser honom här. Oskar Andersson är på en annan plats, ja. Så ser det ut, vi har Rasmus Grön och Skellefteå i Lexus på en tredje, Oskar in i Jokern. Tillsammans med Rasmus tror jag det här, han ligger tvåa, Rasmus Grön är tvåa, ja. Oskar är trea, Robert då är på femte plats. Plats, så ser det ut. Ja, ut på nästa varv i ledningen Erik Bläcker. Tommy Karlsson i sin Audi A4 på en fjärde plats. Där har vi Rasmus in i åken på detta varv. Vilket gör att han tappar andra plats och Robert Nyström också in. Och Oskar Andersson då upp på den andra plats. Ja, det är som att jag tror att han har någon växel borta, Bläcker, det låter nästan så. Med ett varv kvar, om man missar växeln och man har tappat det snurrar. Rasmus snurrar, åker av. Tommy 3-4, Robert och 5, Erik Sundqvist. Kommer löst där borta som vi ser. Och in i jokern, och det innebär att Oskar Andersson tar över. Och Oskar Andersson, det är som jag brukar säga, en profil ifrån Gällivare. Bra, för här vinner han hitet. Visst gör han det. Oskar Andersson vinner sitt hit. Bläcker i tvåa. Trea har vi Tommy Karlsson, fyra Robert.